Det serverades på Pernilla Wahlgrens och Christian Bauers bröllop. Under fredagen var det dags för Pernilla Wahlgren att återigen säga ja till sin älskade Christian Bauer i vad som blev deras andra bröllop. Och för de 130 gäster som närvarade vid den storslagna tillställningen blev det en måltid de sent kommer att glömma. Här är vad som serverades under bröllopet. Efter den första ceremonin i december 2023, då paret snabbt beslutade sig för att gifta sig på Lidingö kyrka på grund av Hans Wahlgrens försämrade hälsa, valde Pernilla Wahlgren och Christian Bauer nu att förverkliga sin ursprungliga dröm om ett bröllop i solen. Denna gång hölls den romantiska ceremonin i Marbella, där makarna kunde fira sin kärlek på varma breddgrader. Det serverades på Pernilla Wahlgrens bröllop. Pernilla och Christian slog på stort för att ge sina över 120 gäster en minnesvärd kväll. Bland höjdpunkterna kom Pernilla inridandes på en häst, medan musikinslagen levererades av hennes egna barn, Benjamin Ingrosso och Bianca Ingrosso, tillsammans med lillebror Linus Wahlgren. Middagen bjöd på en riktig smakupplevelse med en lyxig meny som bestod av noggrant utvalda rätter, som hänt tidigare skrivit om. Förrätten inkluderade artisanbröd med olivolja och kantaloupemelon med prosciutto. Till huvudrätten kunde gästerna njuta av oxfilé, grillad havsabborre eller en vegetarisk lasagne. Efter maten serverades en dessertbuffé, och för den som ville ha något sött fanns både en gelato och en godisvagn med tillhörande avec. För att släcka törsten fanns ett noggrant utvalt dryckesutbud. Gästerna kunde välja bland olika viner, ett rosévin och cava från Spanien, ett Riesling från Tyskland, samt ett rött Pinot Noir från USA. Ölälskare kunde välja mellan Carlsberg och Kronenbourg, medan det fanns läsk, juice och vatten för barnen och de som föredrog alkoholfria alternativ. Det är en dag fylld av kärlek, festligheter och oförglömliga stunder för både brudparet och deras gäster, och nu väntar en smekmånad på Maldiverna för Pernilla och Christian.